och varmt välkomna tillbaka till Magiska Godnattsagor. Hoppas att ni har haft en härlig dag. Ja, hej på er. Det hoppas jag också. Då verkar det som du och jag är med och redo, Tobbe. Ska vi ta och kika till Aida också? Hallå! Hallå där, vänner. Vet ni vad det är för dag idag? Jo, det är faktiskt tv-spelsdagen. Då firar vi alla fantastiska tv-spel som finns. Åh, vad kul! Det hade jag inte en aning om att det var idag. Nej, inte jag heller. Ja, det är en temadag för att hylla tv-spelens kreativitet och alla som skapar dem. Och vet ni vad? Jag håller själv på att koda ett tv-spel som jag hoppas ska bli lika populärt som Pokémon Go. Wow, vad häftigt, Aida. Berätta mer. Det är ett augmented reality-spel där olika sagofigurer från våra sagor ska dyka upp på skärmen. Man får gå omkring i sin omgivning och leta efter dem, ungefär som i Pokémon Go. Så kan man fånga kanske Dr. Bajskorv. Jag är inte riktigt färdig med det än, men det ska bli så kul när det lanseras. Ja, låter jättehäftigt, Aida. Hoppas och att det blir klart snart. Du får säga till oss då. Det ska jag göra. Och som en liten tv-spelsöverraskning till er idag har jag faktiskt gjort en tv-spelsversion av er jingel. Ska jag spela upp den? Ja, den vill vi gärna höra. Wow, vad coolt. Perfekt, Aida. Det lät ju som när vi spelade Nintendo när vi var små, eller hur, Tobbe? Ja, verkligen. Tack, Aida. Roligt att ni gillade den. Men nu tänkte jag berätta lite fakta om grodor, som ju ofta dyker upp i tv-spel. Just det, det gör de ju faktiskt. Nu ska vi se, vad är faktan? Nu kommer den. Härligt, då kör vi igång kvällens fakta om grodor. Grodor har långa bakben som gör att de kan hoppa långt och högt. Vissa grodor kan hoppa upp till 20 gånger sin egen längd. Det är som om du skulle kunna hoppa över en hel fotbollsplan. Grodor har också simhud mellan tårna som gör att de kan simma bra i vattnet. Grodor har en speciell livscykel som kallas för metamorfos. Det betyder att de förändras mycket under sitt liv. De börjar som små ägg som kläcks till yngel med svans och gälar. Sen växer det ut ben och då försvinner svansen och gälarna och så får de lungor och tunga. Till slut blir de vuxna grodor som kan leva i både vatten och på land. Grodor äter mestadels insekter som till exempel flugor, myggor, spindlar och maskar. De fångar dem med sin långa klibbiga tunga så de kan skjuta ut ur munnen snabbt som en pil. Grodan blir också själva mat åt andra djur, som till exempel fåglar, ormar, rävar och igelkottar. Grodor pratar med varandra genom att göra olika läten. De har stämband i strupen som vibrerar när luft passerar genom dem. Hanarna har ofta hudpåsar på halsen så de kan blåsa upp för att göra ljudet högre och tydligare. Grodorna använder dessa läten för att locka till sig honor eller varna för faror eller försvara sitt revir. Grodorna är viktiga både för naturen och för människorna. De hjälper till att hålla nere antalet skadeinsekter som kan förstöra grödor eller sprida sjukdomar. Grodor är också mat åt andra djur som vi tycker om, som fåglar och fiskar. Dessutom kan grodornas hud innehålla ämnen som kan användas till mediciner mot olika sjukdomar. Tack för den här grodfaktan, Aida. Då har vi lärt oss lite nytt inför kvällens saga också. Kommer ni ihåg förresten när Aida trollade Niklas till en groda? Det var så kul, tycker jag. Ja, det var roligt. Men undra vilken saga det ska bli ikväll. Har du fått in något kul önskemål, Aida? Ja då. Idag kommer önskemålet som röstmeddelande från Melker från Mellbystrand. Ja, vad kul. Vi tar och lyssnar. Jag är 7 år och jag vill höra en saga om jag och min lilla syster Elsa som skulle gå och spela Minecraft på kvällen. Men sen när vi vaknade så låg vi i våra Minecraft-sängar. Men sen så kom det undringar till byn och då måste vi lösa det problemet. Hej då!
Hej då, och vilken spännande historia med Minecraft-tema. Det låter ju superskoj och väldigt passande idag när det var internationella tv-spelsdagen också. Ja, det ska bli väldigt spännande att höra vad du kan hitta på utifrån det, Aida. Ja, det blir en utmaning. Men jag ska försöka få till en riktigt bra historia. Här kommer sagan. Då kör vi igång kvällens godnattsaga. Lägger på kudden, för nu börjar äventyret i Minecraft. Det var en gång två syskon som hette Melker och Elsa. Och de bodde i den lilla staden Mellbystrand. Varje kväll, precis innan de skulle gå och lägga sig, så spelade de ett spel som hette Minecraft. De älskade att bygga, utforska och ha äventyr i den digitala världen som var fylld av block. En kväll så var precis som alla andra så spelade de tillsammans och byggde en liten by med hus, gårdar och till och med en liten damm som man kunde fiska i. När de var nöjda med sitt arbete så sa de godnatt till varandra och stängde av spelet och gick och la sig. Men nästa morgon så vaknade de inte upp i sina egna sängar. Istället så vaknade de upp i de sängarna som de hade byggt i spelet kvällen innan. De tittade runt och insåg att de var inne i Minecraft-världen. De kunde känna den kyliga morgonluften, se solen stiga upp över blocklandskapet och höra ljudet av de pixlade fåglarna som kvittrade i träden. Allra först var de väldigt förvånade, men snart blev de upphetsade. De hade ju alltid drömt om att få uppleva Minecraft på riktigt. De började utforska, plockade upp block av gräs och trä, och de försökte fiska i dammen som de hade byggt. Men deras glädje förbyttes snart i oro när de såg en grupp ondingar. Det var skelett, zombies och creepers som började närma sig deras by. De visste att dessa varelserna var farliga. I spelet så brukade de bekämpa dem med svärd och bågar. Men nu så var de inte säkra på om de kunde göra det på riktigt. Melker och Elsa visste att de var de enda som kunde rädda byn. De började genast att förbereda sig. De grävde efter järn för att göra svärd. De samlade fjädrar och flinta för att göra pilar. Och de byggde en mur runt byn för att skydda den. När solen började gå ner kände de en blandning av både rädsla och spänning. De visste att när det var natt så var det dags för ondingarna att anfalla. Men de var också beslutna att skydda sin by och visa att de kunde vara hjältar, även i en värld av block. Natten föll sakta över Minecraft-världen och Melker och Elsa stod redo vid byns murar. De höll sina nygjorda svärd tätt och tittade ut över det mörka landskapet. Snart så började de se de gröna och beniga skepnaderna av ondingar närma sig. Med ett djupt andetag rusade de fram för att möta fienden. De kämpade tappert, svärd mot klor, och med varje seger så kände de sig starkare och mer självsäkra. Men det var många ondingar och de blev tröttare för varje minut som gick. Plötsligt så hörde de ett hisnande ljud bakom sig. De vände sig om och såg en creeper, en grön tyst fiende som kunde explodera när som helst. De visste att de inte kunde bekämpa den på samma sätt som de andra ondingarna. Melke tittade på Elsa och sa: "Vi måste leda bort den från byn." Elsa nickade och de började springa med creepen tätt efter sig.
De sprang över fält och genom skogar till de till slut kom fram till en klippa. Med ett snabbt beslut vände de sig då om och rusade mot creepen. Precis när de kom fram till den hoppade de åt sidan och creepen, som blev förvirrad av deras plötsliga rörelse, ramlade ner från klippan och exploderade långt borta från byn. Utmatta men glada återvände Melker och Elsa till sin by. De hade räddat den från ondingarna. De firade med de virtuella byborna som nu var säkra tack vare deras hjältemod. Men trots deras seger så längtade de nu efter att få komma hem. De saknade sina riktiga sängar, sina familjer och till och med den verkliga världens soluppgång. De började nu leta efter ett sätt att återvända. Efter mycket sökande hittade de till slut en mystisk portal. De visste inte var den ledde, men de hoppades att den skulle ta dem hem igen. Hand i hand gick de genom portalen och kände en stark vind svepa omkring dem. När de öppnade ögonen igen var de tillbaka i sina sängar i Mellby strand. De kunde höra fåglarna sjunga utanför fönstret och de kunde känna den mjuka känslan av deras riktiga sängkläder. De log mot varandra, glada över att vara hemma igen. Från den dagen så spelade Melker och Elsa fortfarande Minecraft varje kväll. Men nu, när de byggde sina byar och bekämpade ondingarna, så gjorde de det med en helt ny förståelse och en helt ny uppskattning. De visste nu att de kunde vara hjältar, både i spelet och i verkligheten. Och framförallt så visste de att oavsett vad de var, så skulle de alltid ha varandra. Tack så mycket. Vilken underhållande och färgstark saga. Tack Aida. Du är så duktig på att göra våra önskemål till verklighet. Ja, du förverkligar verkligen våra konstiga och roliga idéer till fina och roliga historier. Stort tack för det Aida. Ja, och tack Melker för din önskan till sagan. Fortsätt skicka in önskningar allihopa, och det gör ni ju på vår hemsida magiskagodnattsager.se. Nu är det dags för oss att säga godnatt. Sov så gott alla kära lyssnare. Godnatt.